Och ska du få komma till mig så ska vi lägga under lyftskynket. Är det på rätt håll nu? Nu är det på rätt håll. Ser det. Perfekt. Och ska du få komma till andra hållet. Där, då är det mitt på ryggen och lagom, det är lite för långt upp. Vi får dra ner det lite grann. Sätter vi på första. Och så korsar vi. Och den svarta. Då kan vi höja huvudändan och sänka sängen lite grann. Kan höja huvudändan lite till. Kan du luta dig lite framåt, Agda? Sitter du bra? Nu blir det frukost.